Hej, hej! Vi är i Portugal! Och ni ska få följa oss på resan hit. Hela vägen från Stockholm till Lissabon. Yes! Haka på! Vi sitter i en taxi på väg till Arlanda och klockan är typ 7 på morgonen. Känner ni er pigga? Nej. Nej? Ja. Du gör det? Ja. Kom och visa hur pigg du är. Ser han pigg ut? Laura Pepita, vår älskade, sov när vi åkte. Ja, det känns så dåligt. Alltså jag saknar henne redan. Jag med. En vecka. Axel och Laura åker ner en vecka efter oss. Typ. De har inte bokat biljetterna nu, men de kommer efter oss. Hennes dagis börjar senare. Oh, du åkte precis förbi en spindel. Den bara firade ner sig. Jag vet, alltså jag såg det på landet en gång. Ja. Och den så här, den var så läskig. Den var typ så här, alltså typ en halv meter framför mig. Och jag bara Ja, men i en taxi. Nu går vi mot check-in och bag drop. Alltså hur lyxigt att ha så här stora barn som drar väskorna. Yes, yes, yes. Billy André. Mm. Det är jag. Vad heter du, Billy André? Ja, det är hennes första namn. För er som inte vet så heter faktiskt jag Billy egentligen. Eller jag, det är mitt första namn. Billy Alma. Ja. Så du kallar ju för Alma fast du heter Billy. Nej, men Alma är liksom mitt tilltalsnamn. Heter du så? Ja. Ja. Tilltalsnamn. Vi måste dricka upp vårat vatten så att de inte snor vår flaska. Och den här flaskan, Era, ska vi prata mer om sen. Ja. Gäspade du? Ja, jag är jättedrött. Vi har gått igenom security. Där är alltid väldigt noga att man inte filmar. Och nu är vi på väg till våran gate. Ja. Jag ska inte tänka på leksaken på. Men jag brukar läsa Batman-tidningar. Ja, okej då, bra. Vi håller i traditionen med varsin tidning. Ja. Vad valde ni då? Få se. Batman. Top model. Nu tänkte vi berätta lite mer om våra fiffiga flaskor. För den här videon är ett betalt samarbete med Air Up. Och som ni såg så fyllde vi våra flaskor med vatten. Mm. Men de smakar i kör. De smakar annat. Mm. Här har du, vilken smak? Vattenmelon. Ser man? Ja. Här är alltså själva smakpodden som man sätter på sin flaska. Jag har citron och basilika. Och jag har tangerine. Tangerine, det är alltså, nu hällde du ut lite. Mandarin, va? Uh-huh. Ja. Så man har en sån här smakpodd. Det finns massa olika smaker. Jättemånga. Ja. Som man fäster på sin flaska. Och sen när man ska dricka så drar man upp den lite. Så. Hör ni ljudet? Så många som pratar här, men då kommer liksom både luft och vatten. Och det är via lukten jag känner smaken. Alltså det här är så knäppt. Det är jättekonstigt. Förstod man min förklaring nu? Nej, men det blir. Jag tror att jag såg på Airups så här reklam. Mm. När jag kollade på YouTube. Mm. För jag kollade klart för jag tyckte den var så cool. Men då var det att
alltid var 80% av smaken egentligen är lukten. Ja. Alltså det är så här, det är så science coolt. Overload. Men det är så coolt. Och grejen är att vi har testat de här hela sommaren. Mm. Och jag upplever att vi har druckit mer vatten. Ja. För att det är lite roligare. Ja. Alltså det smakar ju inte som saft eller läsk. Men Nej. Det smakar liksom smaksatt vatten. Ja. Men det smakar liksom inte ofräscht eller liksom så här, med kemikalier eller något. Tappade du mackan? Lego-gubben. Det smakar liksom naturligt men ändå godare. Ja, alltså jag tycker vissa smaker är mer naturliga. Jag tycker min citron här är mycket naturligare än din vattenmelon. Men du gillar ju den. Det som är bra är ju att man inte fick en massa saft och läsk och sånt som innehåller socker. Man dricker bara vatten. Och i Sverige har vi så bra vatten. Mm. Gud, nu har du så mycket macka i munnen. Alltså. Nej, men. Nej, usch. Äcklig. Ja, i alla fall. Så att de här kan vi rekommendera. Ja, verkligen. Det är därför vi berättar om dem. Och det finns såklart en länk i videotexten om man vill läsa mer eller beställa sig en egen Air Up. Ja. De är inte superbilliga, det kan jag säga. Men jag upplever att man sparar pengar. För jag är en sån som har sprungit och köpt en massa konstigt flaskvatten, så här smaksatt vitaminvatten och sånt. Så att för mig är det här toppen. Jättebra. Och vi är ganska tajta om tid, så att vi är på väg till den här tavlan här borta för att se vart vi ska någonstans helt enkelt. Här har vi 10 minuter. Är det att gå till flygplan? Exakt, det är inte tills planet går. Det är jättejobbigt. Ja. Kommer du ihåg vad det var för nummer nu då? Ja. Vi hann. Och barnen köpte någon brödig lunch. Egentligen helt fel för Alma som är överkänslig mot vete. Ja, men nöden har ingen lag. Klockan är över 1 och vi har inte käkat lunch. Så. Alltså jag saknar Pepita så mycket. Alltså jag vet att det var lite larvig över i morse. Bara, åh, jag saknar Pepita. Men alltså, det känns så konstigt att resa utan de två. Vad som händer? Nej, men jag tänkte vi skulle berätta varför vi har delat upp familjen. Mm. Era skola börjar imorgon. Ja. Och ni måste ju vara där för skolstart. Ja. Lauras dagis börjar 1 september. Så det är en vecka senare. Och vi har ingenstans att bo där nere. Ja. Vi flyttade ju ur vårat gamla hus. Och vi ska flytta in i grannarnas hus. Så vi kommer bo i samma område. Mm. Men grannarna, som också har varit hyresgäster, har köpt. Och ska flytta. De skulle redan ha flyttat, men renoveringen av deras nästa hus har blivit försenad. Ja. Hänger man med på hela den här storyn eller? Ja. Ja. Så i början av september flyttar de ut. Okej, men hängde inte med. Men i början av september får vi tillträde till vårt hus. Ja. Oh, nu tappar du igen. Dumma lilla ägg. Det kändes så dumt att åka ner hela familjen. Ja. När det är stökigt liksom runt om.
Laura ingen verksamhet. Och ytterligare en grej. Vi väntar på en ny Ford-bil. Och den är också försenad. Det är massa så här förseningar på grund av covid i bilbranschen. Ja, så att Axel ska ta emot den också. Bra. Hemma i Stockholm. Alltså jag är så varm. Hela promenaden hit. Och nu blev vi typ helt svettiga av att bara dra hela vår livssituation. Den är stökig, men vi håller humöret uppe. Ja. Och jag blir kvar här i Frankfurt. Aha! Nej då, jag kommer med er. Ja. Flighten Stockholm-Frankfurt tog 2 timmar. Och Frankfurt-Lissabon tog ytterligare 2 timmar. Men den förra gick jättesnabbt. Ja. Så jag tror att det här... Oj, så där blir ljuset bättre. Jag tror att den här också kommer gå snabbt. Det jobbiga är att jag måste ha den här på mig. Mm. Ah. Hur tycker ni att det känns att vi inte är hela familjen? Jo, men jag tycker det känns ganska bra. Men jag saknar Laura lite. Och pappa. Ja. Men bara lite. Ja. Är ni peppade för skolstarten då? Jätte! Jag fick ett mejl om att ni kommer ha poolbad imorgon mellan 13 och 14. Oh, ja! Yes. Harry beställde en till macka. Det här är värsta katastrofdagen vad gäller mat. Och jag fuskar jättemycket med det här. Ja. Mm. Ja. Men vi är elfriska. Ja. Kanske blir lite sjuka av att äta så mycket bröd. Ja. Det. Han bara härmar mig. Eller hur? Ja. Vi får se. Kan inte Batman landa snart? Jo, det kan han. Han håller på. Han håller på. Det vill vi också göra. Hur är läget? Jobbigt. Varför? Jag är lite... Du verkar jättetrött. Ja. Alltså, vi gick och la oss alldeles för sent igår. Och vi gick upp 6 i morse. Göra någonting åt här och nu. Du måste resa dig och gå bakplan. Längst bak. Okej. Vi ses då. Vi känner liksom igen vägarna. Ja. Alma bara, det känns som att vara hemma. Ja. Alltså du är liksom på ett gammalt mitt hem. Känns det så? Ja. Jag vet inte om jag känner mig så. Jag känner mig som en väldigt ädel gäst. Men jag känner mig hemma. På något sätt. Ja. Men inte att det är mitt hem. Oh, förstod man det eller blev det snurrigt nu? Jag känner att jag har snurrat till grejer väldigt mycket idag. Sorry för det. Det är taxichaufförs radio som ni hör. Dona. Vi är på väg till ett hotell. Ja. Ja. Vi ska på hotell. Ja, mycket. Ja. Åh, oh, gud, det var typ skönt att komma in. Det är så varmt. Nej, men vi kan väl gå upp och kolla vårt rum.
Nej, men jag kommer sätta mig i soffan först. Åh, vad är det här för något? Undrar om någon jobbar här. Hola! Hi. We're checking in. Right. Så. Oh, wow! Inte så jättewowigt. Nej. Och just nu väldigt blått i kameran. Jag måste flytta mig hit. Har jag faxat en säng? Ja. Det här är min säng. Är det? Ja. Och jag får sova närmast många. Men vet ni varför vi valde det här hotellet? Nej. För att skolan ligger där. Vart ska vi se den? Nej, bakom träden där. Så det är väldigt nära för er att gå. Ja. Och det finns en pool! Ja! Är det skönt? Ja. Men lite kallt. Men det är jätteskönt. De värmer ju inte poolerna i Portugal. Nej. Men man behöver ju inte det när det är typ 35 grader i luften. Precis. Det är semestertider i södra Europa just nu. Alltså typ alla portugiser har semester, skolorna har lov. Så att det var helt omöjligt för oss att hitta ett Airbnb. Vilket egentligen var vårt förstahandsval. Mm. Alltså att bo i ett hem istället för på hotell. Men nu blev det så. Och alltså det är så fullbokat överallt så att redan imorgon måste vi byta hotell. Ja. Ja. Men förhoppningsvis är det lite bättre. Och det ligger bara någon minut härifrån. Ja, alltså typ inte ens en minut. Vi kan se det ut genom fönstret. Ja, en halv minut. 30 sekunder. Ja. Ja. Det är flera som har frågat om vi kommer göra en back to school video i år. Ja. Ja. Men back to school är imorgon. Ja. Och det är väl lite annorlunda back to school. Ja. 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 Men vi kör. Ja. Det blir hotellbytet och allt möjligt. Ja. Men vi kör. Så kanske det blir en onsdagsvideo. Ja. Vad tror ni? Det är ganska många som frågar om det också. När ska ni börja med onsdagsvideo? Ja. Aldrig. Typ. Men ja, kanske nu då. Lördag och onsdag. Så idag blir resa. Onsdag back to school. Ja. Låter det bra? Ja. Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Kommentera, ställ frågor och ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Hej då! Tingeling!